Man sitter hela dagen, tycker om att poppa musik. Bra ljud ska det vara. Ja, från början fick vi lite småjobb härifrån Scania i Borlänge och sen har det bara rullat på egentligen. Det som är speciellt med att bygga ljud i lastbilar egentligen, det är att det finns lite plats. Den platsen som finns vill de oftast använda sig av, chaufförerna. Så det gäller att få bort det så mycket som möjligt, men att det ska låta bra. Ursprunget blir att de vill ha mer bas oftast, för det är det som oftast felar. Det som är fördelen nu, det är att egentligen bashögtalarna klarar en ganska liten låda, så den tar väldigt liten plats. Och platsen är ju återigen nästan A och O. Det som jag jobbar hårdast för, att få en unik lösning för olika märken på bilar och att de ska ta så lite plats som möjligt. De sitter i bilen hela dagarna, chaufförerna, så att oftast vill man ju ha det ganska bra på sin arbetsplats. När man ser bilarna ute sen och man vet att den har jag gjort jobbig och den har man gjort jobbig, så att sånt är väldigt inspirerande att jobba med. Nej, nu ska vi se vad pojkarna lyckas gjort med ljudet i bilen. Se om man blir nöjd. Och det tror jag alla gånger. Bra komfort, vill man ha bra musik och bra ljud på det. Så det är skönt.